Okej. Okay. Nu provar vi igen. Kör. Bra. Hej, välkomna till Clean Cut. Ni är ju många som genom åren har sagt så här, ni måste åka hit och lära dig att slipa kniv och prata knivar och hur man hanterar dem och allt sånt där. Så då tänkte jag att, ja vad tusan, varför inte? Så att, ja, nu står vi här. Kan inte du bara berätta, vem är du? Jag heter Kristoffer. Ja. Jag startade det här företaget för 12 år sedan. Oj. För grejen är ju så här, ni har ju rykte om er att vara bäst i Sverige på knivar. Liksom, om man frågar i forum, i Facebookgrupper, när det poppar upp, då är det, liksom, då är det ni som kan kniv i Sverige. Är det för att, alltså, liksom, japanska knivar, är de så pass bra som alla säger? Ja, eller? Alltså, vi har ju valt en väldigt smal nisch, måste jag medge. Men i den här nischen så har vi verkligen gått på djupet. Och då har vi hittat det som är... The best. Det är bäst. Ja. Nej, men det är tunna japanska klingor. Ja. Hårda knivar. Det är ju en sjujäkla vägg här bakom. Den är lite imponerande. Ja, den är riktigt nice. Jag tänker, vi ska gräva ner oss kanske lite mer i de här. Det huvudsyftet vi är här idag, det är ju att vi ska slipa kniv. Den ska bli vass. Nej, men du går och köper en kniv i butiken. Då tycker man att den är, som konsument så tycker man att den är vass. Men egentligen så behöver den fixas till redan då lite grann, eller? Alltså, de är oftast vassa. Mm. Men det finns ju nivåer av skärpa. Ja. Och en ny kniv som du köper i butiken, den har aldrig varit handslipad på sten. Utan den slipas maskinellt på ett eller annat sätt. Och man tar fram en ägg som är helt okej. Okay, men det finns mycket mer att hämta hem av en ägg. Ja. Och det är det vi ska göra. Coolt. Och sen så är ju så här, man måste ju underhållsslipa dem också lite. Mm. När man använder dem, för nu utgår vi från att det här är vi konsumenter. Ja. Vi är inte hysteriska knivnördar, vi är normala konsumenter som tycker om att underhålla våra knivar och ha normal slitning på dem. Ja. Jag förstår att man kan gå ner och bli helt fanatisk på det här, va? Och ha 20 olika stenar. Absolut, jag respekterar det. Men vi måste tänka, hur kan gemene man göra det här hemma? Och göra på ett bra sätt. Och då behöver man egentligen liksom två stenar. Precis, du behöver en sten som slipar. Ja. Och en sten som polerar. Ah, svårare än så är det inte. Och då var det så här. Nu är ju liksom börjar närma sig lite Black Friday-tiden när vi gör den här. Men vi har tagit fram ett paket. Ja. Eftersom att jag var så här, okej, men vi måste hitta på något kul ihop. Så då har vi två stycken slipstenar. Och det här är då alltså Chapton Glass. Chapton Glass. Chapton Glass, okej. Okay. Och den här är då på 6000. 6000 kom. Som polerar. Det blir jätteblankt. Det blir jätteblankt. Och den här är på 1000. 1000, precis. Och det är för att slipa. Ja. Och det här räcker med att ha hemma. Det räcker absolut. Som jag sa förut så du kan behöva en grövre sten om du ska reparera ett större hack i kniven eller om den är väldigt sliten eller har varit väldigt felslipad så kan man behöva göra en ordentlig korrigering och då vill man gärna ha någonting grövre. Men för vardagligt slipande så vi använder sällan någon mer än 1000 för en ägg som är schysst. Häftigt. Jag tänker så här, eller jag tänker och tänker, men de här två stenarna och sen så gjorde ni så här, vad satte vi för pris på det här? 690 plus 590. 1280 för de här två stenarna och då ingår hållaren som i vanliga fall kostar 395. Yes. Där har vi det. Bra. Du, sen är det så här att jag gick ut igår kväll på mitt Instagram-konto och skrev så här, om ni har några frågor om knivslipning så skicka in. Så och då kan man följa mig på Johan Hedberg och ni heter cleancut.se på Instagram. Och jag lägger länkar till båda i beskrivningen här under. Men då fick jag in, när jag räknade idag på förmiddagen, då hade jag fått in 140 frågor. Oj. Så jag tänker så här, jag ställer mig bakom kameran, lite som gamla Mat-Tina Thomas Tengby-upplägget. Och sen så ska vi ställa lite frågor till dig och så börjar du slipa kniv under tiden och berätta hur man gör. Det låter som jättekul. Jag är Mat-Tina. Du är Mat-Tina. Ja. Men vad skiljer en bra sten från en dålig sten? Alltså, har det med hård- och mjukhetsgrader? Det finns många faktorer och en bra sten ska vara hård nog att hålla formen. Ja. För att du kommer alltid att slipa mer på den här ytan än ute i hörnen. Just det. Så du vill inte ha en sten som är för mjuk. För då får du direkt en båtform på stenen. Det kan du ju lösa med en stenplanare och plana ut stenen. Just det. Men det blir väldigt mycket planande då. Och stenen slits väldigt snabbt. Alltså det som är så häftigt med det här, det är ju också det att hur någonting som är så pass smalt kan bli så jävla spännande. Ja. Men ni säljer inte keramiska knivar? Vi säljer inte keramiska.
Vi låt oss börja med att slipa upp en kniv. Och där har ju du en tamahagane. Yes, tamahagane san som är ganska ny men har ändå en sliten egg. Ja, för du har slitit lite på den där själv. Jag har varit och skurit lite metall med den här. Så att... Strålande. Där har ju du din tusensten. Har du gjort någonting med den innan? Har den legat i vatten eller något sånt? Nej, det har den inte. Och det är också en sak som avgör om en sten är av högre eller lägre kvalitet. Inte enbart, för det finns stenar som är jättebra som måste ligga länge i vatten också. Ja. Men det som gör Chapton Glass väldigt bra är att den är så hård och så tät att den inte dricker vatten alls. Ja. Så om du zoomar in på stenen, ja. Den här har alltså inte varit i vatten alls. Så häller jag på lite vatten och du ser att den ligger liksom kvar. Ja, precis. Den går inte in i stenen för att den är så hård. Ingenting. Det kallas för splash and go och det är väldigt praktiskt. Stenarna tar väldigt lite plats också så att du kan förvara dem på ett enkelt sätt. Så du tar bara fram din sten, sätter den i hållaren, drar på lite vatten. Så. Och hur hittar man rätt vinkel då? Det där är någonting som vi får frågan om nästan varje dag. Och det är inte så himla noga vilken vinkel. Man pratar om 15 grader. Men det är som att det är holy grail att det ska vara 15 grader. Mm. Spänt så stor. Du kan gå ner på 12 grader, du kan till och med gå ner på 9 grader. Det handlar mer om dels vilken geometri du har på äggen. Ja. Men också vilken typ av ägg som du söker. Om du har ett tunt blad och en superlåg vinkel. Säg att du lägger det här på 9 grader på en supertung kniv. Ja. Den kommer inte tåla någonting. Så fort du slår lite hårt i skärbrädan, då kommer det gå en flisa. Tvärtom, om du har en väldigt tjock kniv och sätter en 25-gradig vinkel, ja, då kan du gå ut i skogsbruket med den. Ja. Och allt däremellan blir en blandning av vad du väljer. Så därför brukar man säga att om du sätter en ägg på 15 grader, ja, men då är du ganska safe. Ja. Jag tycker att det är lite väl safe. Ja. Du får en ganska tråkig ägg av det. Den här kniven är... Ja, det blir jättesvårt att se för kameran. Men den här kniven är så himla tunn i äggen att jag kan flexa äggen med nageln. Åh jävlar. Nördarna kallar det för edge flex. Så klart. Vad är det för typ av kniv det där? Ja, det här är en kolstålskniv. Jättehård och jättetunn. När du har slipat den här kniven så här tunt, då måste du sätta en ägg som kanske egentligen är 20 grader. Därför att annars så tål den ingenting. Så det handlar inte om vinkeln, utan det är vinkeln i kombination med tunnheten. Känner du till råägg? Nej. Råägg. Råägg är ledordet i det här. Ja. Råägg är den grad som bildas av att vi slipar så mycket så att vi når den yttersta äggen och går förbi. Att vi liksom puttar över stål på andra sidan. Då bildas en liten grad som man känner så här. Just det. Det kallas för råägg och det är kvittot på att vi är klara. Då har vi nått den yttersta äggen. Så råägg är direkt avgörande för att du ska lyckas med slipningen. Så och känner du, är det man kallar för burr? Eller? Burr är ett annat ord på engelska. Du känner att det har bildats som en rygg på baksidan. Vi kan väl, den här äggen ska då vara lite rundad och tråkig. Ja. När du börjar slipa här så tar du bort från den här sidan ända tills du kommer ut till kanten eller längst ner på äggen och knuffar stålet över på andra sidan. Och det är det här som blir en råägg. Så du gör det på ena sidan och sen gör du på andra sidan och då har du en ägg som träffar. Du har en apex, äggen går ihop. Just det. Det är vid det här, i mitten av det här X-et. Det är där du hittar skärpan. Så att om du har en rundad ägg och sen slipar du tills du känner att nu har jag slipat ganska länge. Nu måste jag vara klar. Nej, du är inte klar. Du är inte klar först du har en råägg. För det är först då du har... Så då håller vi kniven, om vi är högerhänta, i höger hand. Vi nyper åt med tumme och pekfinger på bladet så här. Pinchgreppet. Ungefär som när man lagar mat. Så lägger vi stenen ungefär klockan 10 så där. Ja. Så lägger vi stenen. Ja, men du menar lägger kniven. Alla förstår det. Det är internet. Ingen skulle bry sig om du sa lite fel. Okej. Okay. Vi lägger kniven på stenen. Ja. Klockan 10. Nyper åt med tumme och pekfinger.
lyfter upp våra 12-15 grader, vad vi nu bestämmer oss för. Här skulle jag väl gissa 10 grader. Här kanske 15 grader. Så välj någonting som känns bekvämt. Ja. Typ där. Så börjar vi med klacken. Och alltså längst bak på kniven. Längst bak. Ja. Och då är det ganska viktigt att man har lite tryck just på längst bak. För att ofta så är kniven lite gungig här. Ja, så det. Man vill verkligen nå den där delen. Ja. Så klockan 10. Tumme och pekfinger på. Lyft upp dina grader. Så. Tryck åt. Tryck ner lite igen. Och sen så drar du framåt och tillbaks. Just det. Och här finns det ju förstås en uppsjö med åsikter om att man ska dra i någon form av cirkelrörelser. Och... Ingen säger det. Nej, bra. Bra, tack. Nej, nej jag skojar bara. Jag kommer ihåg att du gjorde det förut. Nej, men vad fan. Det finns många saker som är rätt. Det finns inte ett sätt som är rätt. Så man måste inte göra exakt som jag säger. Utan det finns utrymme för personlig stil. Ja. Så jag vilar ut det som... Fast man får säga att det är fel också. Ja, det finns ju saker som är direkt fel. Ja. Alltså, till exempel, du vill inte stå och skära upp ett spår i stenen. Nu står jag liksom och skär på exakt samma ställe. Ja. Det är ju väldigt dåligt. För då har du ett... Har en stor grop i stenen. Ja. Och det här med cirkelrörelser, det blir väldigt svårt att... Man kan säkert göra så. Ja, jag fattar. Ja. Ja, okay. Yes. Keep going. Men vi lär ut det som vi tycker funkar för väldigt många. Mm. Så, klockan 10, tumme pekfinger, 12 grader ish. Tryck till på spett på hälen. Och sen drar jag fram och tillbaks. Sen kan man gärna röra sig lite grann över stenen så att man utnyttjar hela stenen. Trycket du applicerar, det är ett lätt tryck. Du pressar inte. Nej, vi ska inte tälja av stålet. Utan samtidigt så måste vi ha ett visst tryck för att det ska hända någonting. Vi håller inte på med det här heller. Så att ett tydligt anhåll, men inte... Kör du nu en och samma sida, på samma position, tills dess att du känner råägg? Yes. Sen kommer det ju lite så här mörk sörja där. Mm. Vad är det som står för själva slipandet? Är det stenen eller är det sörjan? Ja, det där är också en sån här gammal... gammal skröna. Att det är... Folk tror att det är sörjan som... Sörja, stålrester från kniven och sörjan, det är det som slipar kniven. Nej, det är inte det som slipar kniven, det är stenen som slipar kniven. Ja. Jag kan inte svara för alla stenar såklart, men Chapton glas slipar bäst under rinnande vatten. För då blir du av med det här hela tiden. Du slipper kontaminering i den här slipsörjan, särskilt när du har gått från en sten till en annan. Då vill du inte ha mer slipsörja från den andra stenen. Så att det bästa är att slipa under rinnande vatten. Det blir liksom som en binär term att antingen har du råägg eller så har du inte råägg. Ja. Klart man kan ju få mer råägg. Men mer råägg är inte bättre, utan det här råägg har du för att du har nått nollpunkten. Då vill du stanna direkt. Du vill ta mer råägg, för det innebär ju bara att du tar bort mer av... Så, så nu har jag råägg här. Mm. Och då... Tänk vad snabbt det går med en bra sten. Fantastiskt. Eller en ny kniv. Precis. Nej, så då kan jag fokusera lite grann på den här delen. Ja. Så då gör jag samma sak. Råägg. Ja. Nu kommer vi till den roliga delen. Spetsen. Just det. Och eftersom att spetsen hänger i luften så måste jag ju nå den på något sätt. Ja. Och lösningen är inte att trycka ner den här, för då bubblar den ju upp där. Och då får man en ganska ojämn slipfas. Så vad du vill är att du vill lyfta äggen lite grann. Och här måste man... Eller du vill lyfta kniven lite? Ja, precis. Äggen sitter på kniven. Ja. Här måste man tänka att det finns två axlar. Det finns den här axeln och så finns det den axeln. Ja. Så att när du lyfter så ska du inte påverka vinkeln så. Utan den ska ju vara konstant. Ja, visst. Du ska ju bara lyfta rakt uppåt. Det här är ju samma vinkel, det är bara att den axeln lyfter sig. Ja. Så då ser man ofta på vattnet här att du puttar undan vatten och säger att nu går spetsen i. Så sätter du två fingrar där. Yes. Och så slipar du den. Känner att jag har råg överallt.
Bra, och då vänder man på den. Precis, och här finns det två skolor. Ja. Och det är på riktigt två stilar. Mm. En som är rätt och en som är fel. Nej, faktiskt inte. Antingen så byter du hand och så gör du allting spegelvänt. Ja. Så slipar jag, så det blir lättast för mig. Ja. Alternativt så fortsätter du att styra med din starka hand. Mm. Och då vänder du bara så att du har äggen framåt. Sätter tummen på ryggen. Så börjar du med spetsen. Med samma sak, det är 12 graders vinkel. Lyft upp tills spetsen träffar. Två fingrar på ytan du ska slipa. Och här finns ju också då förstås en gamla fördomen om att man förstör den genom att man så att säga skär mot stenen. Mm. Ja, det ja, det är bullshit. Du kan slipa åt på dem. Om man inte vill slipa sin kniv själv, finns det bra ställen man kan lämna in dem på då? Ja, alltså, man får gärna lämna in sin kniv här. Mm. Vi slipar gärna och hjälper till med det som en service. Men vi ser ju helst att folk lär sig slipa själv. Du, det här är någon som skriver så här. Det känns inte som att jag får den så vass den kan vara trots att jag kör på sten. Vad gör jag för fel? Mm. Förmodligen det mesta då? Råägg. Det är nästan alltid råäggen som är nybörjarnas problem. Just det. En vanlig nybörjargrej som vi ser när vi håller kurser, det är att man gör en vaggande rörelse så här. Så att här har du ju knappt någon vinkel alls. Men här framme har du en jättevinkel. Ah. Så då skapar du en ägg och så rundar av den. Skapar, rundar av. Och då får du ju stå och hålla på till fan avlöser precis. Dig. Så att det viktiga är som sagt inte om du väljer en vilken gradantal du väljer, utan att du håller dig till den. Så att du ser till att du har 12 grader. Då är det 12 grader här och här. Ja. Går det att ta en billig kniv och slipa den så att den blir bra? Det går att ta en billig kniv och slipa den så att den blir väldigt vass. Ja. Det är nog förmodligen det de menar. Ja. Han följer upp med att han förstår att den blir slö fortare. Mm. Precis, men det här leder mig in till en väldigt viktig grej. Det är skillnad på skärpa och skäreffektivitet. Att ha en kniv som är vass betyder inte att den skär bra. För att en yxa kan du slipa supervass, men ta den genom en morot. Då blir det här krasande klyvljudet. Medan den här kniven vi kollade på nyss, den kommer segla igenom som att du har en kokt morot ungefär. Det är skillnad. Kan man slipa sin sax? Ja, absolut. Med en sån där? Självklart. Okej, okay. En annan fråga då. Hur slipar man en brödkniv? Det blir tuffare. Brödkniven tillhör ju inte den japanska knivkonsten egentligen. De äter inte så mycket bröd. Så att brödknivar har man inte riktigt tagit hänsyn till. Men egentligen säger det så här. Har du en slö brödkniv så köp en ny. Här, jag tycker ofta att sliperier inte är lösningen för sådana här tunna, fina japanska knivar. Där de ska slipas på sten. Men just brödknivar, där är sliperierna väldigt duktiga. För att de kan slipa fram en ny vågtanning. Eftersom att de slipar med maskin. Ja, precis. Och det, slipa en brödkniv på stenar går ju inte riktigt. Mm. Hur mycket tid behöver man lägga innan man blir hyfsat duktig på att hantera en slipsten? Om du lär dig på rätt sätt så räcker det med en timme. För att du ska förstå grunderna, för att du ska lära dig hantverket. Sen kan man lägga åratal på att förfina sin teknik. Det är lite som poker. An hour to understand, a lifetime to master. Ja, men det är lite så. Hur vet man när det är dags att slipa kniven? När den inte är så vass som du vill ha den. Ja, men ofta kan du använda keramikbryn, en brynstav, och lite lätt få tillbaka skärpan. Att du bryner upp äggen. Och när det inte går längre, då finns det inte så mycket. Då har det liksom ätit upp äggen över tid. Men nu säger du keramikbryne. Ja, varför ett keramikbryne och inte ett stålbryne? Ja, därför att många knivar är faktiskt hårdare än vad stålbrynet är. Så då blir det liksom ingen riktig effekt. Så då skär du av brynstålet istället för? Brynstålet är egentligen där för att resa äggen upp. Inte för att slipa bort någonting, utan den ska liksom forma upp äggen så att den sen är slät och rak. Det är därför man ser de professionella ha brynstålet redo, dra ett par gånger och sen så ger sig på. Ofta har man ju europeiska knivar som är lite mjukare i stålet. Och då får man, de är lätta att bryna upp, men de tappar skärpan fort. Så du får jobba med dem väldigt ofta. Just. Varje gång du ska utföra någon moment så drar man några gånger så får man upp en schysst ägg. Du, är det dags att byta sten nu? Ja, precis.
Så då, eftersom att jag vill ju hålla stenen plan. Ja. Därför att annars så, om stenen inte är plan, då ändrar ju den vinkel. Och då hjälper det inte att jag håller min vinkel konstant. Så jag avslutar alltid slipandet med att plana ut stenen. Ah. Så. Säljer du såna här stenplanar också? Ja, men precis. Det här är en diamantsten. Och det blir lite overkill för de flesta. Det måste man inte ha. Men slipar du väldigt mycket, då finns det inget bättre än det här. Men... Och om du älskar livet lite mer, är det det bästa. Om det finns annat i livet än bara knivslipning. Nej, precis. Men har du inte en stenplanare så finns det billigare alternativ. Du kan också använda en annan sten för att jämna ut dem mot. Jag lägger en länk till sina stenplaner här under också. För jag antar att du säljer sådana på din hemsida. Yes. Bra. Yes, då byter vi sten. Då byter vi sten. Jag plockar fram en ny fråga. Skillnad i slipning av europeiska med mjukt stål och japanska knivar med hårt stål. Kan man använda de här stenarna som vi håller på med nu och slipa en europeisk kniv? Definitivt. Det är också en sån här vanlig sanning att japanska knivar slipas med 15 grader och europeiska med 20-25 grader. Gud, du blir idiotförklarad om du säger så här, men det kan inte vara så stor skillnad, vad spelar det för roll? Ävla idiot, japanska 15 grader, europeiska 20 grader, hur svårt ska det vara att förstå? Nej, men det är enkla sanningar och alla vet väl att har man gått på djupet inom någon hobby eller sport så är det inte alltid så enkelt som den här one-linern, utan det finns andra saker som påverkar. Men det är samma sak där, att visst slipar en europeisk kniv med 20 grader så det blir vasst, det blir helt okej. Ja, men om du har en europeisk kniv och du har de här stenarna så kan du slipa dem på precis samma sätt som du slipar dina japanska knivar. Ja, absolut. Det enda du inte kan slipa det är de här keramikknivarna för att de är ännu hårdare än vad det händer ingenting. Det här frågar en Filip. Tips på att slipa lång och flexibel kniv på slipsten, alltså typ en filékniv. Mm. De är ganska bökiga. Det går alldeles utmärkt att göra det. Men eftersom att bladet är väldigt lågt och flexibelt så får du får en liten yta att sätta fingrarna på. Och det är lätt att du får trycket lite fel. Så att, ja, det är lite komplicerat. Och där är det verkligen viktigt att du har en sten som har bra slipverkan. För annars måste du trycka mer och det blir inte riktigt bra. Så att, jag skulle säga att öva. Så du vill alltså ha en bra sten för att få effekt så snabbt som möjligt så att du inte behöver stå och gnugga en massa. Ja, minimera gnuggtiden helt enkelt. Mm. Okej, jag fortsätter att läsa frågor och du fortsätter att slipa kniv. Ja, men jag vill ju byta sten nu. Just det, du vill ju byta sten nu. För jag är ju klar. Jag har ju slipat den här sidan och fått en jämn råägg på andra sidan. Ja. Sen vände jag, slipade den sidan så att jag har en jämn råägg här. Ja. Sen kan det vara en god idé att dra några drag sådär, alternera lite grann för att slipa bort råäggen och få en ganska rak ägg. Det gör jobbet på en finare sten lite lättare. Okay. Så, och när jag byter sten, då vill jag se till att jag torkar av bladet ordentligt så att jag inte får med 1000-stenspartiklarna på den finare stenen. För då fortsätter du bara slipa förstås. Precis. Då får man den här krasiga känslan när man slipar och det blir liksom inte... Du, vilket skärpstål eller så här bryne är det som du skulle rekommendera? Ett finkornigt keramikbryne. Okej. Okay. Så finkornigt som möjligt. Många kockar kör ju diamantbrynen. Ja. Och de är ju ganska grova. Men de tar bra. Så att om du står och slavar i ett kök ganska hårt och då vill att det ska hända grejer snabbt. Ofta har de inte knivar som är i toppskick utan då ska det hända grejer. Och då funkar ju diamantbrynet. Men knivarna som vi får in för slipning, där de har gått ett par månader med diamantbryne, det är inte roligt. Ett keramik bättre bryne? Ja, precis. Mm. Bra. Du har sådana på lager? Ja. Lägg en länk i beskrivningen här under. Och nu kommer du slipa på samma sätt nu då, eller? Ja, men nu så har vi har skapat en råägg. Vi har skapat råägg på andra sidan. Och så har vi slipat bort råäggen. Nu är ju inte målet längre att skapa råägg. Utan nu ska vi bara polera upp den här. Vi har ju satt en ägg som når nollpunkten. Nu ska den bli blank. Därför att just nu så har vi ganska tydliga toppar och dalar i repstrukturen. De vill vi jämna av lite grann så att det blir lite finare. För att du vet, många säger så här, men jag använder min gamla brödkniv när jag ska skära tomater. Och det funkar jättebra därför att det finns stora tänder som greppar tag i tomaten och skär upp ett sår.
Och det är samma sak med en grov sten. Att har du slipat en grov så har du tydliga toppar och dalar. Du får bra bett i egen. Den greppar bra, men den blir inte så himla vass. Och det här är också någonting där man får hitta en balans. För att om du slipar, om du polerar upp äggen till 8000, 12000, 20000, då sänker du, då jämnar du av de här topparna och dalarna, så du får inte någon, du får en för jämn repstruktur. Ah, du vill ha lite grepp, men du vill inte att det, okej, jag fattar. Så du får en supervass kniv som är fantastisk som rak kniv, men till råvaror, en halkig tomat, då vill du att det ska, tänderna ska ta tag i tomaten. Så därför tycker jag att 8000 är egentligen lite väl blankt. Men 3000 till 6000 där. Coolt. Det tycker jag är ett bra spann. Och den där är på? Nu går upp till 6000. Ja. Det är roligare med 6000. Man får den här blanka äggen som blir hysteriskt vass. Du kan stå och tälja hårstrån. Så här. Det är kul. Tälja hårstrån. Ja, det är skitbra. Att avsluta på läder. Mm. Är det som att flippa pannkakan utan stekspade? Är det bara för show? Eller? Det här. Det ska vi göra. Strigla. Bra. Det är inte någonting man måste göra, men det är en jättegod hjälp. Coolt. Det hjälper att bli av med all råägg som ligger kvar och döljer skärpan. Nu har jag gett den en bra once over. Ja. Och med ganska lätt tryck. Nu mindre tryck, lägre tryck på de fina stenarna. Ja, såklart. Och sen har jag bytt och så har jag slipat den andra sidan. Och samma sak där, ganska lågt tryck. Sen så kommer jag alternera så att jag går tillbaka till den högra sidan med ännu lägre tryck. Så att jag... Du sänker trycket hela tiden. Ja, precis. Och jag menar, kniven är ju supervass redan nu. Ja, man hör knappt hur den vandrar över. Precis. Och därför sköljer du också av stenen ofta då för att du inte ska få några partiklar kvar. Ja, precis. Och strigen kan man ju faktiskt skippa. Om du står och gör det här tillräckligt precis och tillräckligt lätt, då står du och gör samma sak som du gör med strigen. Ja. Men strigen är lättare och bara kör igenom. Den där är ju ganska intressant. Jag köpte från någon barberarshop en sån man hänger upp och sätter på väggen. Det är ganska skön arbetsställning. Liksom. Mm. Men du har en som ligger på... Ja, därför att den här vill du hålla platt så att den inte sviktar. För då rundar du ju av äggen. Nej, det är det jag har gjort i alla tider. Det är därför det inte blir vass. Det är därför, trots... Men alltså, alla barberare har ju den hängandes på väggen. Och så... Ja, men precis. Nu är inte jag någon barberarkille. Nej. Så slipning av kamisori och sådana där kan inte jag. Nej. Men jag kan tänka mig att man vill ha lite... Eller man måste ha slack på dem. Man håller ungefär samma vinkel som du har slipat med. Om man ska vara så där så ska man väl ligga kanske en halv grad över det du har slipat med så att du verkligen tar tag i rågen. Men det är också så att det är teori och praktik. Ja, det här funkar. Från lätta drag till jättelätta drag. Sådär. Kanske 5 gånger på varje sida. There you go. Du, kan vi lägga ner en gång bara för att se hur den, eller om du kan... Just det. What could possibly go wrong? Hur... Ja, hur kollar man då hur vass den är? Vi kan ju kolla. Mm. Vänta. Var blir du imponerad? Överallt känns det. Men, jäklar. Men tomattricken, folk håller på med det här på Instagram hela tiden. Men det är inte så märkvärdigt. Utan men man märker att ska klara det. Man får grepp i det och vad heter det? Man får grepp och den, ja. Du behöver ju inte anstränga ihjäl dig. Nej, och då är det roligt att använda redskapen när de bara löper igenom. Men du, det här är ju skitbra. Nu har vi grunderna. Ja. Det här kittet med de här två stenarna och hållaren lägger vi en länk till beskrivningen här under. Perfekt att gå in och beställa. Vi återkommer med lite erbjudanden för Black Friday sen. Ja. Ja. Och sen så tänker jag att jag tror banne mig att vi ska komma tillbaka hit. Och så ska vi botanisera lite knivutbudet. Tycker jag. Och så har jag sett en kniv här borta som jag ska passa på att köpa. För jag det blir ju så va, när vi är här. Det vore fel annars. Men har ni några frågor? Har ni några tankar kring knivarna här? Eller något annat vi ska liksom belysa när vi är här? Så skriv jättegärna en kommentar. Glöm inte att kolla länkarna här under. Till Instagram, till stenarna, till lite olika andra grejer vi har tagit upp. Och om du inte redan prenumererar så gör det. För jag är snart tillbaka med en ny video.
Ha det så bra. Tack så jättemycket. Tack för att du kom. Tack.